Hallå, hallå mina legender. Oj, det här var svårt. Jag har ofta fått förslag om att jag ska göra en kommentar. Vad heter det? Ett reportage. Nej, men en video. Där jag pratar på svenska genom hela videon. Och nu tänkte jag satt och redigerade och tänkte jag kanske tar en paus och försöker göra det då. Jag har inte riktigt planerat om vad jag ska prata om, men jag antar att jag kan prata om språk. För eftersom, ja, jag tycker det är ganska intressant. Förlåt om det låter som om jag ler genom hela det här, för det är ganska svårt att... Nej, det är jävligt ovanligt att göra det här på svenska. Man är inte riktigt van vid det. Jag vet inte om jag ska lägga undertexter eller inte för de som inte kan. Jag vet inte om jag orkar. Vi får se. Kommer ju ta typ en timme, men whatever. Yes, jag ville prata lite på svenska mer. Jag lägger nog upp den där på andra kanalen. Jag kan tänka mig att jag pratar om... Ja, men anledningen att jag kan engelska är för att... alltså jag växte upp, kunde svenska liksom. Jag lärde mig svenska. Jag vet inte hur mycket engelska jag lärde mig innan jag då flyttade till Singapore. När jag var tre. Tre var jag när jag flyttade till Singapore. Då gick jag i en engelsk skola, en internationell skola, kanadensisk skola, och lärde mig engelska. Jag var faktiskt så, jag lärde mig flytande ganska snabbt här för mig, för om man börjar lära sig när man är tre, då tror jag att det inte är så svårt, för jag kommer inte ihåg att jag har ingen minne av någonsin inte kunna engelska. Ja, jag bodde i Singapore 3 år i alla fall, gick i en engelsk skola, och det är så jag lärde mig engelska flytande. Det var till och med, jag förmodar att det gick ganska snabbt, för mamma berättat att jag hade problem liksom i skolan. Jag var den här liksom 3-4-åringen som var då i skolan, och så säger jag då, och då har jag är lite förvirrad över om jag ska prata svenska eller jag är lite förvirrad över att det är två olika språk. Så tydligen så hade lärarna sagt till min mamma då att jag hade bytt fram och tillbaka mellan språken. Jag vet inte att det är olika språk. Så jag hade gått fram till min lärare som bara kan engelska då. Och sagt: varför förstår du mig inte? Varför svarar du mig inte när jag pratar med dig? Och jag hade inte fattat att det är olika språk. Och jag hade bara tänkt, ja, det är väl, det är så det är liksom. Att för hemma liksom, där kan alla engelska och alla svenska. Så då trodde jag att det var så här i skolan också. Men det var ju såklart inte. Till slut så lärde jag mig skillnaden. Annars tror jag skulle ha lite problem idag. Ja, och sen när jag kom tillbaka till Sverige, vi flyttade tillbaka när jag var 6, då bytte jag till... Nej, just det, då ville föräldrarna att jag och mina syskon, vi skulle fortsätta gå i engelsktalande klass i internationella skolor. Jag speciellt, eftersom jag är ganska ung, då är det viktigt att jag inte liksom glömmer bort det. Så då gick jag i en engelsk skola, engelsktalande klass. Och det är just därför jag kan engelska då. Jag tänkte att jag skulle inleda med det. Jag tycker däremot det är ganska intressant, för att jag är faktiskt mycket bättre på engelska än jag på svenska. Jag har liksom, på svenska det kan jag helt flytande, det är som det är liksom modersmål. Svenska är ju det också, men då och då så har jag lite svårt med grammatiken och så. Jag är väldigt swenglish, som man säger, eller svengelsk, när jag pratar. Inte på engelska. På engelska kan jag jättebra med grammatiken, men på svenska då har jag svårt. Det går lite liksom. Det brukade vara så att jag bara säger saker fel och inte vet det. Men sen har ju min brorsa och hans fru, jag tror att det är mest därför att de hade börjat peka ut det. Och därför så fick jag lite sämre självförtroende när jag pratade svenska. Och då så tänker jag, nej men vänta nu, är det så man ska säga, eller är det så? Så ja, det gick aldrig något bra. Så just nu har jag lite, jag har faktiskt... Jag ska inte säga att jag har problem med svenskan. Det var jävligt larvigt av mig att säga. Ni hör ju att jag kan svenska. Men jag tycker det är intressant, för jag känner mig mycket, jag har mycket mer självförtroende på engelska. Till exempel om man är i en bar. Jag känner att om man pratar engelska, då skulle jag kunna prata med vem som helst. Jo, men alltså, jag tycker det är ganska lätt att prata engelska. Det är liksom, yeah, hey, how's it going? Så jag har mycket lättare för mig att veta vad man ska säga när man går upp till någon. Det kan ju också vara för att man tittat mycket på film och då har man alla lines inövade i huvudet. Men på svenska tycker jag det är jävligt pinsamt att gå upp till någon och prata, för
Jag får slut på ord, jag vet inte vad jag ska säga. Och det, ja, så jag är bättre på engelska nu, tror jag. Det är väl det jag ville säga i den här videon. Jag satt och redigerade, jag håller på att redigera bästa av läge X, volym 4, nej 5 är det. Så tänkte jag, så var helt randomly, jag var ganska på att tänka på olika idéer för videos. Så tänkte jag, men jag kan göra en svensk video. Så tänkte jag att jag skulle prata. Och jag hade inte planerat alls vad jag skulle prata om. Men det var det här jag pratade om. Jag pratade lite om mina språkkunskaper och vad jag tycker är intressant. Hoppas ni tyckte det var lite intressant att höra vad jag pratade om. Yes, go Sverige. Nej, jag vet inte. Nu känns det verkligen. När man pratar på engelska, då kommer ni fram lite då och säger liksom, tjena till, och så pratar ni på svenska och så svarar jag på svenska. Men det är väldigt mycket liksom, man vet inte hur många svenskar som faktiskt tittar. Nu eftersom jag är på andra kanalen så kommer jag ju verkligen få veta hur många det är som faktiskt kan, hur många svenskar jag har som tittar. Men ja, yes. Tack för att ni tittade. Hej då.